Välkommen till en ny video. Jag tänkte bara att i denna videon skulle jag bara filma min dag. Jag ska göra en hel del idag, eller jag tänker i alla fall att jag ska få en hel del gjort idag. Som ni kanske kan se på min outfit så ska jag börja dagen med att gå till gymmet. Efter att jag har varit på gymmet ska jag handla och gå till normal, för det är några grejer som jag behöver köpa därifrån. Sen när jag kommer hem så ska jag ta och fixa lite grejer i hemmet. Det är nämligen så att Ellen har varit här i några dagar nu och det har varit jättetrevligt. Hon åkte igår och nu ikväll så kommer Stina hit. Så jag känner bara att jag behöver inte riktigt djupstäda, inte städa så, men bara dammsuga golven. Tills att Stina kommer sent ikväll. Hennes tåg kommer till stationen 2012, så hon kommer väldigt sent. Men så jag har ju hela dagen på mig att fixa vad jag vill fixa. Så det tänker jag att jag ska göra idag, att det ska vara en produktiv dag. Sen har jag lite jobb att göra vid datorn också, så att det lär ske en hel del grejer idag. Och jag tänkte att ni skulle få hänga med på det. Jag har fixat min lunch, jag har tagit en dusch, jag har fixat det som jag ville att jag skulle fixa här i hemmet. Det jag har kvar är det som ni ser här bredvid mig, det är en luftmadrass. Det är Ellen sov jag här igår natt och sen kommer Justina i kväll slash i natt. Så då var det ju jätteonödigt att ta ut luften ur den och sätta upp i mitt förråd. Så bara nu i natt och under dagen idag så kommer jag ha den så här. Och sen lite senare ikväll tänker jag att jag ska ta ner den igen och bädda den. I och med att Stina kommer så sent, alltså hon är ju komma liksom efter 12 hit, kan ju vara väldigt snäll att bädda den. Så det ska jag göra, men det är mycket mycket senare. Jag vill inte riktigt ha den på mitt golv när den inte behöver vara här. Så jag väntar lite med det. Nu tänkte jag sätta mig i soffan och redigera en video som jag hoppas ska komma ut ganska snart. Nu har jag redigerat klart videon som jag skulle redigera. Det är bara nu ett outro som saknas till den videon. Sen kan jag exportera den och ladda upp den till YouTube. Men jag tänker att jag ska vänta lite och spela in det där outrot till imorgon eller någon annan dag. Så den är nästan klar helt.
har sett nu. Och som ni kan se här så har jag precis bäddat Stinas säng. Jag kände så här, alltså klockan är just nu 7:20. Jättetidigt. Men jag kände att, alltså jag vill lägga mig i sängen. Jag kommer inte lägga mig och sova. För att som sagt kommer ju Stina. Och alltså jag kan ju typ slumra till lite innan hon kommer. Men för det första måste jag vara vaken när hon kommer. Och hade hon haft nyckeln hade jag vaknat ändå när hon kommer. Så jag ska bara lägga mig i sängen för att jag känner att jag vill det. Och så ska jag helt enkelt bara vänta tills Stina kommer. Så jag tänker inte att jag ska filma mer idag, för det händer inget mer intressant idag. We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. Nu är detta mer än en vecka senare. Idag är det fredag den 1 mars och klockan är just nu 11:41 blev klockan precis. Om ni undrar varför jag gick på en hundpromenad i morse, så är det för att i en vecka nu så har jag varit hundvakt till en jätteliten söt hund som heter Cleo. Det är nämligen så att imorgon klockan 10 går mitt flyg till Köpenhamn. Jag ska vara i Köpenhamn till måndag, så det blir en weekend där. Fast istället för att ta det från fredag till söndag så blir det från lördag till måndag. För att på söndagskvällen så ska jag på en konsert där. Och då ville vi inte bara vara där en natt utan två nätter. Så är det det som jag ska åka iväg för, och därför kan jag inte ha Cleo längre. Jag ska åka till Köpenhamn med Ellen och vi ska se Henry Moody. Det är säkert jättemånga av er som inte riktigt vet honom med sitt namn. Men han har gjort jättemånga kända låtar. Drunk Text har ni säkert hört. Hurt, Pick Up The Phone är också en väldigt successful låt av hans. Men jag tycker verkligen om hans musik. Jag tycker den är jättebra och därför tyckte jag att jag skulle passa på när han kommer till Köpenhamn. Och nu ska jag ta och packa min packning. Jag tänkte packa i en sån här liten resväska som man inte ska checka in. Och jag ska flyga från Arlanda och då behöver jag ju inte tänka på vätska, vilket är så skönt. Men jag ska ju inte flyga hem från Arlanda. Det blir inte, utan det blir från Köpenhamns flygplats. Och även om att det är en jättestor flygplats så har de tyvärr inte den nya säkerhetskontrollmaskinen. Så jag måste ändå tänka på vad det är för vätska jag ska ta med mig. Men all min vätska och sminkprodukter och allt sånt har jag redan lagt in i denna necessären här. Så det är redan färdigt, det gjorde jag redan igår. Klockan blivit 17:48 och jag har egentligen inte gjort något speciellt idag. Jag har tagit en lugn dag, jag har packat men det gick jättefort. Sen efter det la jag mig i sängen, näpade lite med... Här har vi Cleo som jag passar. Men tyvärr bara till ikväll, för att jag ska till Köpenhamn. Men hon är en jätteduktig hund, men är det någon i trapphuset så skäller hon. I och med klockan är 17:50 så har det blivit dags för middag. Jag ska fixa min middag, det ska inte vara något komplicerat. Jag tänkte göra en nachotallrik och det var inte jättelänge sen för er som jag gjorde en. Jag gjorde en nachotallrik i december.
klockan 9:10 och jag har fixat allt jag känner att jag vill göra idag. Eller jag ska tömma diskmaskinen och gå ut med återvinningen och soporna. Men annars är jag klar, jag har duschat, tvättat håret, lockat håret som ni har sett, färgat mina ögonbryn och nopprat dem, vilket jag verkligen behövde göra. Jag har tyvärr inte kunnat umgås med tjejen som jag ska lämna nu, för att jag har ju haft så mycket att göra, så det är ju tråkigt. Jag ska lämna henne nu. Men jag hoppas att du tyckte om denna videon. Får du jättegärna tumma upp och prenumerera, så kanske ni ser Cleo i någon kommande video. Mitt batteri på kameran blinkar, så att ja. Men tack för att ni har kollat. Ses i nästa video. Hejdå! Säg hejdå, Cleo!